och välkommen tillbaka till en ny pysselvideo. Idag så tänkte jag att jag ska göra ett väldigt roligt och användbart pyssel som man kan ha som lite så här heminredningsaktigt. Och det man behöver göra, eller ha, är sugrör och tråd. Och det här kallas typ för himmeli, eller någonting sånt där. Och man kan göra jättemånga olika då figurer av sugrör. Jag kan bara göra två stycken sådana här figurer i huvudet. Så jag tänker att jag ska visa er de två jag faktiskt kan. Men om ni är intresserade av att göra lite mer avancerade figurer så kan ni bara googla på himmeli. Så kommer det säkert upp en massa olika instruktioner på mer stora grejer som man kan bygga av sugrör. Och ni som är väldigt uppmärksamma kanske ser att jag har en ny blomma där borta. För att den förra blomman jag hade i den där krukan gick ju sönder, eller dog. Så nu har jag fått en lite ny, och visst är den fin va? Och vi får väl se nu lite grann hur länge den här lyckas överleva. Och jag tänker att vi ska börja med den figur som är lättast av de två himmelifigurerna som jag kan göra. Och till den så behöver man 6 stycken sugrörsbitar. Och man kan ju välja lite själv hur långa sugrörsbitar man vill ha. Men man ska ha 3 stycken lite kortare och 3 stycken lite längre. Jag tänker att jag ska göra de korta 7 cm. Så jag börjar med att klippa till 3 stycken 7 cm bitar här. En. Och så behöver vi också 3 stycken längre bitar. Och jag tror att jag ska göra mina kanske 12 cm långa. Så jag gör alltså 3 stycken 12 cm bitar. Så det var 1, 2, 3. Och de här sugrörsbitarna ska vi nu montera ihop med tråd. Så jag klipper av en lagom bit svart tråd. Så. Och så ska det bara vara en liten nål här i ena änden på tråden. Och nu är vi redan redo att börja bygga ihop den här första figuren. Så jag ska ta de här små sugrörsbitarna och trä på tråden här. Så får man försöka vara och pilla lite grann så att det kommer igenom. För att de är ju liksom längre än vad nålen är. Så. Och nu har jag de här sugrörsbitarna på tråden. Så det jag ska göra nu är bara liksom sätta dem ganska tätt in till varandra. Och så knyta ihop här i ena änden. Så att det liksom blir en trekant av sugrören. Jag knyter, så. Och nu har vi alltså fått som en liten sugrörstrekant och det här är nu botten på vår figur. Nu ska vi börja arbeta med de här lite längre sugrören. Och jag ska börja med att montera på, eller trä på, 2 stycken av de här långa. Så det var en lång, och sen en till. Så. Och tråden här högst upp nu ska vi knyta fast i en av hörnen här nere på trekanten. Och det spelar ingen roll om man knyter fast där eller där, utan det blir liksom samma sak. Så jag väljer att knyta fast i det hörnet. Så jag gör som en liten knut där bara. Och tråden nu med nålen sitter liksom fast i det här hörnet nu. Och det vill vi inte, utan vi vill att tråden ska vara här vid det här ensamma lilla hörnet. Så det vi ska göra är bara att trä igenom nålen här. Så att det liksom kommer ut där vi vill ha nålen. Så. Och nu är vi nästan klara. Jag har bara en sån här lång sugrörsbit kvar. Så jag trä på den på nålen. Så. Och så knyter jag bara fast det sugröret där så att det blir som en trekant som står rakt upp här, eller hur man ska säga. Och så där, nu är vi typ klara här med den här första himmelgrejen. Jag tar bara bort nålen och så klipper vi av den här lilla trådbiten här som vi använde för att fästa i början. Så, för det är inte så snyggt om den syns. Och så låter jag den här tråden här på toppen sitta kvar så att man liksom kan hänga upp den här kanske i fönstret eller hemma någonstans. Så nu är vi klara med den första himmelgrejen, så nu ska jag börja med nästa sugrörsfigur. Och till den så behöver man 12 stycken likadant långa sugrör, likadana långa sugrör. Och igen nu så kan man såklart välja lite grann hur långa man faktiskt vill ha, det viktigaste är bara att de är lika långa. Jag tänker att jag ska göra mina 8 cm långa. Så jag ska alltså börja med att klippa till 12 stycken 8 cm bitar av sugrören. Och jag kommer använda röda sugrör, för jag tror att det är den enda färgen som jag har nog många sugrör av, så att det blir liksom samma färg på hela figuren. Så det där var 2 sugrör. Ni kanske inte ser det, men det har faktiskt börjat snöa ute, och så börjar det skymma, så jag måste skynda mig lite grann innan det blir mörkt och ni inte längre ser någonting. Nu har jag klippt till 12 stycken lika långa såna här bitar. Det var nog skräp. Och för att montera ihop det här så behöver vi igen tråd. Och jag tror att vi behöver ganska mycket längre än förra gången. Så jag tar lite rejält, så där kanske. Och på med nål.
Ja, för att göra den här andra figuren så ska vi börja på precis samma sätt som när vi gjorde den här gula. Så vi ska liksom göra en trekant först. Så jag börjar med att ta 3 stycken sugrörsbitar och trä på det här på tråden. Och sen ska jag liksom knyta ihop det till en trekant, precis som tidigare. Och precis som med den här gula nu då, så tar jag liksom och sätter ihop de här trådbitarna och knyter ihop här så vi får som en trekant. Tada! Och trekanten är nu klar, så nu ska jag trä på 2 stycken till såna här sugrörsbitar på tråden. Det var 1 och 2. Och nu precis som när vi gjorde den här gula så ska vi ta änden här med de här 2 sugrören och knyta fast antingen där eller där. Och det spelar igen ingen roll för att det är liksom helt symmetriskt. Så jag knyter fast i den där änden. Och när man har knutit ihop så får man någonting lite så här diamantaktigt. Nu ska man sätta på 2 stycken nya sugrör på tråden. Så det var 1 och 2. Och de här 2 sugrören ska vi igen knyta fast. Vi ska knyta fast där eller där. Och det spelar ju igen ingen roll eftersom att det är symmetriskt. Så jag väljer väl att knyta fast där, tror jag. Så jag slår en liten knut här igen. Och på det här sättet ska vi nu fortsätta att sätta på sugrör 2 och 2 och liksom bygga iväg åt det här hållet så det blir som en avlång grej. Så jag börjar med att sätta på 2 sugrör till. 1 och 2. Men från och med nu kan jag inte riktigt välja vilket hörn jag ska knyta fast sugrören i, utan jag måste knyta fast här så att det liksom blir som en mer avlång figuraktig grej. För att det blir det ju inte om jag ska knyta fast där, utan då blir det trekantigt, utan där, så det blir avlångt. Och nu gör jag på precis samma sätt en sista gång med 2 stycken till sugrör. Så där strör jag på 2. Och de här 2 sugrören ska jag nu knyta fast där. Och nu har vi 1 sugrör över här, men det ska vi vänta lite med. Utan istället ska vi nu klippa av en liten bit tråd till. Typ så där. Och nu har vi liksom som en liten avlång grej här med sugrör. Och där det tråden sitter fast i nålen är liksom där. Så det ska vi inte göra någonting med. Utan vi ska istället kolla här i toppen. Alltså där och där. Och där är det ju liksom också lite längre, den här grejen. Så det vi ska göra är att vi ska sätta ihop dem så. Och då knyta fast med den här lilla extra tråden som jag nyss klippte löss. Loss. Så jag knyter alltså ihop det så där. Och så klipper jag bara av det här som blev över. Och det här börjar ju typ nu likna som en diamant med en spetsig topp och spetsig botten. Och så går det liksom sugrör runt här på mitten. Men det går ju inget sugrör runt på den här sidan. Och det är det sugröret som ligger där. Så nu så gör vi så att jag sätter på tråd, eller sugröret på den här nålen igen. Så. Och så knyter jag nu alltså bara fast det sista sugröret där. Så att den här diamanten liksom får som en midja. Tråden här med nålen låter jag vara kvar så att man liksom kan hänga upp den här figuren igen, kanske i ett fönster. Kolla, fint va? Så det här var nu alltså mina 2 sådana här himmelfigurer som jag kan i huvudet hur man gör. Men om ni skulle vilja göra lite mer större och avancerade sådana här figurer så kan ni bara googla på himmeli. Så hittar ni säkert jättemycket häftiga, coola, stora sugrörsgrejer. Och om ni gillar den här videon så får ni gärna ge den här videon en tumme upp. Och så ses vi igen på onsdag. Hejdå!